På Japans sydvästra kust, belägen utanför Nagasaki, hittar vi Japans största övergivna ö, Ikeshima. En ö som en gång blomstrade av liv och industri, men som på de senaste 2 årtionden stått nästan till helt övergiven. Hur kommer det sig att en stad med nästan 10 000 invånare kan tömmas på sin befolkning över en natt? Och vad finns det kvar att upptäcka på ön? Det ska vi ta reda på i den här videon. Välkommen till Ikeshima. Den här videon gör vi även också i samarbete med Celsius. Mer om det senare i videon. Right, nu så är vi utanför Starbucks här och här ska vi träffa vår guide som vi ska ha de här kommande dagarna. Han är en urban exploring expert som jag har förstått det som. Om ni som såg vår Paris katakomb-video så är det liksom genom samma företag som vi har hittat den här killen. Så... Oj, de har ju bra kaliber i sina gubbar så att säga. Jag tror det kommer bli bra alltså. Mike! Hey. Hello man. Nice to meet you. Mike. William, nice to meet you. Nice to meet you. It's been a while, so it'll be fun to rediscover it with you guys. I've been doing urban exploration for 16 years. Yeah? Yeah. I discovered it through a couple of foreigners who were living in Japan and exploring ruins. Yeah. That's how I started, and then after graduating I came straight to Japan and I've been living here ever since. So we're down in Nagasaki. Nagasaki is famous specifically in urbex for Gunkanjima, a battleship island. Back in I think the 60s it was the most densely populated place on earth. And then near that is another island called Ikeshima, which is the one we'll be visiting. We've got about 2.5 hour drive towards the port, and then en route there's a few little places that I know from past explorations I can show you. Man får den här känslan, början på ett äventyr. Det var länge sedan jag kände det. Jag tänker en våg så här. Och ena vågskålen är rädsla och andra vågskålen är nyfikenhet. Jag ligger någonstans och balanserar däremellan. Jävlar, det är en skön. En gammal god krabba. Vad gör den här? Ja, det är verkligen mitt ute i ingenstans. Den krångliga krabban bara Krångliga krabban låg här förut, men sen herr krabba så har haft det helt tufft ekonomiskt på senaste. Så. These are very common in the Japanese countryside. They're unmanned fruit or vegetable stalls. And this was saying like these are really sweet oranges from this area. 100 yen. This is like super cheap though. Yeah. In a supermarket these would be easily 500-600 yen. Wow. Yeah. Wow. Jäklar vad magiskt det ser ut i kameran. Ja, nej men alltså det är helt otroligt vackert här alltså. Det är också scenic. Ja. Men den här, det är den lilla gulliga fruktståndet. Mika. Orange. ちっちゃいけどこういう品種。 This is this kind of variety. It's a small orange. Oh, it's orange. Jäklar. Den luktar lite mandarin-citronaktigt nästan. So he grows it up there, he was saying. Oh, okay. So yeah, he sells other oranges to stores and things, and A or B grade will be in the shops, and the kind of C grade oranges, so they sell like cheap for locals. Yeah. Wow. Ooh, So sweet. very nice. Ja. Oj, jag har aldrig testat någonting. Alltså som... En helt annan smak. Det är en helt annan citrussmak, ja. Verkligen. Thank you. Thank you so much. Nu sitter vi här och skalar lite. Jonas har hela kvällsfull. När vi sa att vi gillade det, då gick han ju bara hämta en hel påse. Det var ju magiskt att få den här interaktionen. Han var så himla gullig. Han sa ju att vi var alla var väldigt snygga också. Det blev man ju glad över. Stannade precis till här längs vägen och måste bara så här lyssna på det här ljudet. Det är så fridfullt. Verkligen fridfullt. Och vi står här med en varsin Celsius. Det är ju nämligen så att den här videon är i samarbete med Celsius, våran partner, med deras senaste smak Jungle Vibe. Så jag tänker att det är väl ett yppligt tillfälle att knäcka en sån. Känns ju faktiskt passande. Det känns passande. Oj. Bra. Ja, den är tropiska frukter. Det känns ju perfekt. Ja, vi har ju tagit oss alltså hela vägen till Japan och det är ju verkligen tack vare Celsius att vi har gjort det här möjligt att kunna sticka hit. Ja, verkligen. Utforska den här delen av världen om man säger så. Ja, så
ett stort tack till Celsius som är med och sponsrar det här äventyret. Verkligen, och håller sig kvar på kanalen med RMM. Det tycker vi är väldigt roligt. Vi har ju lite mer spännande nyheter till er som kommer lite senare i videon också. Så häng kvar! Innan grabbarna tog färjan över till Ikeshima så ville guiden Mike visa en nedlagd nöjespark som stått öde i över 20 år. Så det är typ en övergiven... Alltså temaby för med ett Holland-tema. Ja. Som är så konstigt, det ligger mitt ute i ingenstans här i Nagasaki. Som nu är helt övergiven. Better if we go in here. Vi smyger upp längs den här helt vildvuxna stigen som ledde fram till baksidan av nöjesfältet. Och Mike, det var någonstans här det liksom visade sig att han är en erfaren utforskare. En helt annan stil än vad vi har när vi... Ja, men det var någonting alltså som det satte verkligen stämningen. Jävlar, stort du. Först så gick vi igenom någon slags stor lokal som var, du vet, den var så fallfärdig så att man såg att okej, går vi över här, då kommer vi trilla ner. Det blev en seriositet i honom också att så här, nu måste jag hitta den säkra vägen. Öppnar upp dörren där och kommer in i den här parken och det var ju en sjuk känsla. Så jävla konstigt att se en Holland-stil på alla byggnader i Japan, alltså också ute i ingenstans i Japan. Så den här nöjesparken ägs av ett företag som heter Huis ten Bosch. Och den här parken har varit övergiven sedan 2001 tydligen. Och anledningen till att den blev övergiven är för att samma företag byggde en större Hollands temapark en bit härifrån som liksom har konkurrerat ut sig själv. Ja. Men det känns så vad fan är varför den? Ja, nej, men det känns väldigt märkligt. Men jag antar att man är fascinerad över just den här typen av stil i Japan och därför har det funkat som en turistattraktion. Jag har ju min pulsklocka ju. Och jag hade ju samma puls som jag har när jag är ute och joggar. Alltså under hela tiden vi var där inne. Alltså. Så det säger ju en del om liksom, om känslan man hade där. Alltså det var något sjukt kusligt med det där stället alltså. Enorm karusell. Ja. Det här är ashäftigt. Ja, verkligen. Gud vad nöjesfält. Alltså det är galet. Det är något speciellt med det. Det kändes som ett skräckhus på ett sätt. När det också nu hade förfallit. En gammal nöjespark som också är holländsk i Japan. Det är lager. Slog ut. Ja, men det är så många lager av grejer som är svåra att greppa. Många intryck som bara sugs rakt in i huvudet. Här är det ju, hade man ju lätt kunnat gå igenom. Här är det nere i vattnet. Alltså hade man åkat ner här, det är inget roligt alls. Här. Det är en jävla rulltrappa här. Här har ju naturen tagit över. This is the good stuff. Jävlar. Ja, det var ju större än vad man hade tänkt sig. Ja, det var väldigt stort alltså. Ju mer vi gick så vi hittade bara nya stora områden varje gång vi tog oss över ett nytt stråk så att säga. Läskigt. Spännande. Jag lever för den här skiten. Jag har också ingen aning hur repressalierna kan bli att göra det här i Japan. Men det gör det spännande. Menar jag, skulle spännande. Wow. Det är ändå en påkostat nöjesfält. Okej, kolla på det här. Det är för fan fullt med... Oh my god! Okay, I got so fucking scared. Wow. That's fucking creepy. Ja, det är alla karaktärer. Yeah. Characters. Is this a typical... I mean, this is typical for like, Japan to have characters. Yeah, this is a nice find. Female version. Yeah, I've never... Oh my god. Oh, you managed to get back. Oh my god. You're so creepy. Yeah. Oh, look at that. The romance. Oh, this glow It's like though. a glow. Ja. Yes, it's Like, the stars. yeah. The universe.
Kolla, här är en massa gamla meddelanden från personalen i parken. Här är någonstans skrivet. Thank you for everything, Holland Village. Holland Village is a wonderful place to work and you were all wonderful to work for. I miss you all. 1995. Yeah, it's the road, right? Har jag jobbat? Ja, och det var en snabb visit där. Det var läskigt där i slutet. Ja, verkligen. Vi åkte förbi en bil där som stannade precis där vi stod på vägen. Öppnade dörren till och med. Ja, så hörde man hur den stängde igen sen och hur bilen körde förbi här. Så vi passar på nu att sticka snabbt till bilen och dra härifrån. Nice. Bra jobbat. Ja, klarade till bilen. Så där, nu står vi här utanför en japansk livsmedelsbutik för att nu så visar det sig att vi ska faktiskt sova över på den här övergivna eller semi-övergivna ön som vi ska till. Alltså nu ska vi in och köpa proviant. Gullig du slutligen. Jag känner mig... Ja, verkligen. Jag och Jonsson är ett äldre par här i... Ja, ett äldre japanskt par. Mycket färsk fisk. Umuraisu. Ja, jag tror jag måste testa det. Jag ska nog ta en sån här, det är curry. Tonkatsu. Allting är ju i lådformat. Det är så det funkar här. Det finns hur mycket olika maträtter som helst bara i lådor. Alltså det är jävligt schyssta grejer. Känns det som att man är på asiatiska avdelningen på Ja, men det gör det ju. Fast alltså, det är ännu roligare och större. De har väldigt roliga glassar här. Olika typer av lådor. Här har vi en storspelare. Minion-glassen. Det är fan en plåt av minionerna här. Minionerna. Den tror jag är grym som tusan. Ta en minionglass till båten. Ja. Och kolla den här då. En storspelare också. En guldfiskglass. Vi är helt ensamma. Ja, det är inte många som åker till en övergiven ö kan jag tänka mig. Nej. Vi är ute på djupvatten. Det är så jävla knäppt för mig att de kör den här båten fast det bara är... Ja, det är bara vår bil som står här. Det kan ju knappt vara värt att köra färjor i tid liksom. God! Var det? Testa den. Ja, Exakt som en glassbåt, utan chokladen. jävla god glass. Den var skitgod. Ja. The red stuff is the red bean paste. Nice bean taste. Det brukar sällan vara gott när vi kör de här glasstesterna, men det var svingott. Minion flavored ice cream. Oh, jäklar! Have you tried this before? Yeah. Oh, you have? Vanilla. Just vanilla. Just vanilla. Ja. Jo. Ganska gott. Oh, jävlar, där är den ju, Jonsson. Är det? I Kishima Island. Jävligt mystiskt att åka in så här i dimman. Ja, det är häftigt ju. Det var riktiga King Kong-känslor nu alltså. Åka in till den här ön, det är så jävla mystiskt. Åka in i dimman så här. Fan vad häftigt. Jävlar vad jag är i tank. Alltså nu, det här känns som att det här kommer att bli ett sjukt äventyr. Jag tror verkligen. Jag älskar att vi ska sova över. Det känns så, det har vi aldrig gjort. Vi har aldrig sovit över på ett ställe vi ska UE på. Nu är det liksom UE på riktigt. The real deal. The apartments. Oh, wow. Oh. Okay. Most of the houses down there, they look abandoned. Som man förstår nu, en väldigt stor ö. Att den i princip är helt övergiven. Ja, verkligen. Oh, the cats doing the thing. Oh no. Oh no. Oh no. Det är kattarmén här utanför som vaktar. Börjar de mota bort bilen eller?
Det här är ju ditt paradis ju. Ja, men de har lite för mycket hår för min smak. De är arga på Pontus. Ja, det gör ont i mitt hjärta. Jag vill ju bara, nu vill jag bara ge dem alla lunchlådor vi har. Hela din omeraisen till katten. There's only one person per room. I mean in general. Yeah. I managed to get 4 rooms. It's the same price. All right. Ja, lite läskigt. Jag med tanke på att det är en spökö liksom. Ja, verkligen. Där är en spökkorridor ju. Där vill man ju inte hamna mitt i natten. Det är där vi ska bo. Alltså, Det här är Japans mest hemsökta hotell. Oj, jävlar. Oj. Det här var ju speciellt. Ja. Det är ju för fan ascoolt ju. Det här gillar jag. Det här är fan mycket bättre än vad jag trodde. Ja, jävlar. Oj, ja, det är verkligen... Det är golvet liksom. Jag kommer att sova som en alltså farao här i natt. Det här är ju Japan på riktigt. Verkligen. Nu ska vi äta middag här på traditionellt japanskt vis. Det gjordes ju världsranking på världens bästa maträtter. Då var det japansk curry som vann det. Itadakimasu. Itadakimasu. Gott. Väldigt gott. Jag har ju omaraisu här, som är då egg over rice. Du har ju faktiskt lagat en omaraisu till mig en gång. Ja, just det. Ja, det blev inte så bra. Det här skulle kunna se ut som en omeraisen. Men det jag kan säga som har hänt här, mina vänner, det är att den blir genomstekt. Så att den här får vi slänga och börja om, tror jag. Okej, nu kör vi. Attempt nummer 2. Alltså det här ska jag klara på. Alltså det här går inte. Så, hejdå. Det här vet jag inte vad jag tycker om. Men det är i alla fall den jag ska lägga på min omeraisen här borta. Ta lite... Ja, gott. Där då. Nu drar vi igång det stora äventyret. Vilken härlig dag. Ska vi skåla in oss? Börja dagen med en Celsius. Michael, do you want to start the day with... Start the day with Celsius. Some, yeah. Jungle vibes. Yeah. Chin chin. Now we're ready. Vi har mycket att utforska idag, Jonsson. Det är ju, Den här ön är väldigt stor ju. Den är skitstor. Den hade lite kartor och grejer över ön där inne också. Och man inser att det är alltså många byggnader som man vill se också. Men verkligen, det jag har hört är att en del lägenheter är väldigt bevarade och sådär. Ja. Men de kan vara svåra att hitta just för att det är så enormt många olika typer av lägenheter. Jävla väder. Ska vi boostar upp Jonas där? Jag är på alltså. Boosta upp mig alltså. Ja, Det känns ju verkligen som det Player Unknown Battlegrounds. ja jo Hugger. verkligen. Alltså kolla på den här trappan. Fan vad sexigt. Jävlar. Det här är coolt. Ja. Det här är för mig är det här coolt. Det känns ju som att växtlighet växer väldigt bra på den här ön just. Ja, jag tror det. I'm too thick, man. Wow. Det här är ju lite Chernobyl. Ja, jävlar. Jag antar att jag hade någonting med själva... Få upp grejer i gruvan kanske. Ja, men kanske något sånt skulle det kunna vara. 1959 slog man upp portarna för Japans nya kolgruva. Kolindustrin lockade tusentals arbetare från hela landet och öns kolgruvor kom snabbt till att bli bland de mest produktiva i hela Japan. Staden på Ikeshima växer fram i rasande tempo. Man byggde lägenhetskomplex, skolor, ett sjukhus och restauranger på ön. Och inte långt efter öppningen av gruvan hade Ikeshimas befolkning stigit till runt 10 000 invånare. Den har ju verkligen brakat ihop. Man är så... Ja, jävlar. Det känns som det ska fan mycket till för att metall på det här sättet. Ja, bara ska... verkligen. Men det är väl, jag tror att det är det här luftfuktigheten här. Det blåser ju mycket från väldigt salt vatten. Ja, exakt. Wow, kolla nu. Det är fan Den här lilla gluggen här. otroligt. Åh jävlar. Oh damn. Det är så jävla vackert. Fast det är också någonting med kontrasten mellan det här staden som förfaller och det här otroliga landskapet. Alltså jag har aldrig sett något liknande. Här inne har jag hittat något spännande. Det verkar som att det är gammal gruvutrustning. Vad är det här? Det ser ut som någon gammal Ghostbuster-ryggsäck av något slag. Ser du? Kolla på den här. Det är liksom någon
Slang av något slag. Det ser ut som rymddräkt. Ja, verkligen rymddräkt. Jävlar vad häftigt rum ju. Ja. Vad är det? Perhaps these are one of the rescue squads. Och här inne då? Här är det ju sealed boxes. Kolla, det är hur mycket som helst. Jäklar vad mycket grejer det är. Räddningsutrustning. Det är riktigt häx. Det var ju verkligen. Tror man kan rida på den eller åka iväg. Ja, här är det ju helt. Vad är det där då? Första hjälpen-låda. Kolla, tryckförband, Åh jävlar. bandage, plåster. Verksamheten på ön pågick fram till 2001 då Ikeshimas gruva tvingades stänga igen på grund av ekonomiska faktorer, Japans skifte mot en mer hållbar energi som naturgas samt kolgruvans minskade resurser. Sedan dess har öns befolkning rasat efter att arbetarna tvingades flytta tillbaka till fastlandet för jobb. Och redan 1 år senare stod ön nästan helt tom. Vissa scener i de här övergivna platserna gör mig så melankolisk. Liksom. Att det känns så sorgligt. Det har varit så mycket liv här. Och sen nu är det bara helt lämnat för att förfalla. Ja, men vissa av de här är helt jämnvuxna. Helt Ja, det sjukt, där är ju... alltså. Kolla hela, det här är liksom gången upp till det här. Det måste varit väldigt fint att bo i själva byn som ligger här på ön. Antar att här var det de som var lite mer högt uppsatta i Man kan ju tänka sig gruvan. det. Här är riktigt... Det är verkligen The Grudge. Ja, Eller? verkligen. Det ser typ ut som det huset. Wow. Jävlar. Fan vad det är häftigt att det blir så här. Alltså, man blir fan emotionell av... Jag tycker det är så vackert på att naturen, den återtar sin ägodel. Liksom. Kolla vilket... Det här arkitekturen på det här huset. Wow. Jävlar. Fan vad nice. Vi måste ju gå och kolla. Ja. Vad fan. Okej, det där var asläskigt. Bed here. Det här känns... Det här är Det är rätt nersargat. läskigt. It's just having mountains. Yeah, you see those in Japanese houses as well. Det är vackert. Hus. Ja, det är fullt med gamla prylar. Ja, jävlar. Karaoke. Yeah, you usually do karaoke. Olika typer av sake och... These are the names of the people. Like when you go to these kind of bars, you buy a bottle of sake, so that whenever you come, you can drink it. Oh, really? Yeah. Okay. Capybara, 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 capybara. Här hade jag öppnat loss om stället hade varit öppet. Och nu ser det ut så här. Ja, du beställt in den. Brandy och herr Morris. Ja, och jag tänkte också berätta att just nu så har vi en tävling tillsammans med Celsius där 2 av er har möjligheten att åka till Båstad, Summer On-festivalen tillsammans med oss och Celsius och ta med er 3 stycken kompisar till festivalen. Ja, det är en väldigt stor tävling. Ja. Och det ingår också boende och VIP-biljetter till festivalen. Plus att man också får 10 flak av Jungle Vibe. Så att ja, det är en väldigt bra tävling måste jag säga. Ja, så var med och tävla nu. Ja, vi får ju Verkligen. möjligheten att hänga med er som tittar också. Så Ja. det känns väldigt roligt. Länken hittar ni nere i beskrivningen. Så ta in där och lycka till! Lycka till! Maybe not actually. Kind of blocked up. Oh yeah, shit. Det här verkar vara ett sjukhus. Det känns som att det hade varit... Jag tror det finns jävligt mycket coola grejer att se där inne. Men den här vägen känns bökig. Jag tänker att vi får leta upp en enklare ingång och ta sig igenom. Ja, here. Här får man jobba sig in för att ta sig till de spännande platserna. Det är rakt in i djungeln bara. Fullt med taggbuskar här. Ja, med lite överallt. Det gäller att vara smidig här. Genom den där.
Den som är slank. För att din bunda klarar det där. Jag är säker på om den här går igenom. Vi får testa. Helt orörda kapslar. Den lär ju ha gått ut. Jag tycker det är galet att man lämnar så mycket när ett ställe blir övergivet på det sättet. Ja, till och med medicin. Ja, exakt. Det är ändå dyrt. Det är galet. Kolla här, operationssalen. Kolla den här jävla stora, jättestark lampa eller något. Är inte det? Ja, det ser ut som det. Det är en operationsbänk. Ja. Sån här förklädnad. Surgery-rocken. Ja. Operationsrocken. Exakt. Ja, det här är ju riktig operationssal. Fan vad coolt. Alla jävla maskiner och så. LifeScope 8. Ja, det är en sån EQ-mätare. Ja. Pulsen. Det är så jävla skönt. Alltså när jag är här inne, jag får verkligen så mycket Walking Dead-känslor. Du vet den första scenen i Walking Dead när han vaknar upp. När han vaknar upp efter koman. Kommer ut där och det är helt tomt. Det ser ut så. Det är bara grejer överallt. Det ser ut som att man lämnat det på över en natt. Vad man än kollar ut genom rutorna så är det bara helt så här igenvuxet. Alltså, det är så jävla häftigt alltså. Ja, verkligen. Oj, det här är en sjuk stol. Oj jävlar. Det är tandläkarsalen. Jävlar. Här känner man igen sig. Jävlar vad coolt. Allting ligger kvar också. Ja jävlar. Det här var ju stört. X-ray-apparaten som man känner igen hos tandläkarna själv. Den lilla spottskålen. Här är de jobbiga verktygen. De här drar man ju ut liksom mjölktänderna med. Det finns ju grejer i kylen här också. Jävlar. Ja. Här är massa mediciner. Och tandvärk det har inte. Det ser ut som att det ligger människor här under. Här är väl patientrummen på den här våningen. Nu på våning 2. Sitter vi och badar. Testa lite onsen. Det här kanske var nog ett av mina favoritrum i hela sjukhuset. Det är så jävla häftigt här. Det har vuxit till sig. Vegetationen verkligen har på något jävla vis tagit sig. Alla rutor är ju stängda, men de har hittat små springor. De här. Ja, verkligen. Så jävla sjukt alltså. No. Are you insane? No. Fuck. This guy. Ja. Man ska alltid följa lagar. Ja. Även på en övergiven ö. Exakt. Sjukt att det funkar faktiskt. Ja, verkligen. This is tuna mayonnaise. Jävlar vad gott det här var. Tofu. Jag tycker det smakar pannkakor om de här. Ja. Alltså tofun. Det är ju lite sött det där runt omkring. Det är asgott, jag älskar det. Oh shit. Nej. Åh nej. And it's theirs. Varsågoda grabbar. Jag har min onigiri. Nu får man hålla hårt i grejerna här. Tacka vet jag Japan-mix. Det var därför jag kom till Japan bland annat. För att alltså det här är det bästa snackset måste jag säga. Så här ska det se ut. Det är Japan-mix. Ja. Krispigt, knaprigt, olika typer av smaker. Väldigt gott. Kalpis soda.
Det är nog mjölksoda. Mjölkläsk tydligen. Det doftar lite medicin tycker jag. Det var jättegott. Var det det? Ja, det var det. Ja, vad sjukt. Ja, det är som Sprite och sen är det en så här krämig eftersmak. Ja, det är alltså det blir verkligen som en upplevelse i munnen. Konnichiwa. Good morning. Aiska. Konnichiwa. Sweden. Hello. Ja. ずっと住んでいらっしゃるんですか？まあ長く。長く。それでぬれが見られたの。Ah, okej. 今工事やってる広っぱいあるでしょ。あそこもともと大きな市場だったんですけど。So they operated like an electronics store in a supermarket. It's been demolished by you saw the trucks. Ja. Ja, nu fick vi precis komma in här till ett par som bor på ön. Ja. Och, De opererar väl lite kiosk här. ja, lite butik. Så det verkar som att de säljer lite grejer samtidigt som de bor här också. Ja, lite livsmedel och lite nödvändigheter för de som bor här. Ja, men väldigt välkomnande. De sa ju bara, ja men slå er ner i soffan och sätter er och kollar på TV. Är de jättetrevliga? Ja, verkligen. Och vi har fått höra här att det är runt 100 som är registrerade på den här ön. Men hon sa att egentligen så är det snarare runt 80 som bor här. Ja, och de har bott här. Nu har det kommit 50 in år. en till man här och de verkar vara ett väldigt... Det känns som att de är väldigt... De håller ihop. Det är ett liksom. nära community liksom. Han ena farbrorn här, han hade ju bott på den här ön sedan han var 18. Han har bott här i, vad var det, 50 år. 50 år. Känns inte som att de har några planer på att dra heller. Nej, det här är deras ö liksom. Och det är här de kommer leva hela sitt liv. Känns som. Väldigt unikt att få komma in här och ta del av det här. Jag tycker det är, man blir helt pirrig i kroppen och varm av gästvänligheten. Ja, verkligen. Thank you for inviting us. ごめんなさいね。Fin upplevelse måste jag säga. Ja, det var väldigt spännande. Alltså. Men det var ju fullt ös där inne. De verkade ha... Ja, mycket att snacka om. det var mycket att snacka om. Även fast de bor antagligen nära varandra och är en Ja. av de få här på ön som man kan prata med. Ja. Så hade de mycket att snacka om. Yeah, they were going to put us like coffee and stuff. So Oh, really? they were preparing for a full sit down. Wow. Här är ju liksom bostadsområdet. Ja. Alltså det här var ju tillräckligt mycket lägenheter här för att husera flera tusen personer. Bodde ju liksom över 10 000 människor på den här ön under sin guldperiod. Och nu det är så många lägenheter som bara står helt övergivna. Ja. Var man än kollar. Det finns ju väldigt mycket att upptäcka. Do we think we have time to go into every apartment? If we have that, take you more than a week, I'm sure. Okay, so I guess not. Men fan vad sjukt det ser ut alltså. Allén. Tensta allé var det kanske när det begav sig. Låst. Ja, vi får bara beta av. Ja, försöka tills vi hittar något som är öppet. Men här får man ju en bild av liksom hur en typisk lägenhet skulle se ut. So this is now the challenge. There are going to be hundreds of rooms that are locked. Ja. Dozens that are basically empty. Jävla häftigt hur vissa av de här husen, alltså kolla på det här, det är helt täckt i murgrön. Alltså det är liksom inte, man ser inte en millimeter av huset. Jag tror att undrar om det kan vara att det är väldigt bördig jord där. Bördig? Tror du det, Pontus? Tror du att det är för att det är bördigt här? Ja, men det är det. Ja, bördig. Så hela nedmonterad moppe. Ja. Tråkigt. Här är ju det större lägenhetskomplexet märker man. Har du lurat? Du är så glad. Nej, jag är chockad. Jag är chockad alltså, vad jag har hittat för hus. Det är en sjuk jävla lägenhet där borta. Så det känns som ett prank där. Nej, jag lovar. Jävlar. Här är en massa grejer. Fy fan vad otäckt. Och det här är helt fullt med Är det? massa typ av Jävlar. Det här är skog. Här ser man ju exakt. Wow! Så, fy Fan vad coolt. Oh my god, det är helt fullutrustat här inne. Kolla på allt porslin.
Det är ju så välbevarat. Det här är ju... Det här är ju för fan... ser ut som ett museum. Ja. Wow! Nej, det är en gammal whiskyflaska. Kan du korka den och lukta på den? Suntory. Wow, det är whisky av något slag. Är det det? Ja, eller konjak. Whisky eller konjak. Va? Fan vad sjukt. Ja. Här är det fullt med Nej, vad sjukt. kläder också. Ja, det är helt sjukt. Oj. Ja, det är fotoalbum. Är det det? De här har bara lämnat allt. Ja. Kolla vad sjukt. Nej, det är kassettspelare. Wow! De är snygga. På sin tid, ja verkligen. Det har garanterat varit en hoarders på bott här. Det ser ut som, kommer du ihåg det där gamla tv-programmet när de skulle hjälpa hoarders? Ja, det är ju som att komma in till en sån. Ja, det är så här det ser ut. Ja. Jag vet, det här känns ju väldigt japanskt på något sätt. Alltså att man hittar ett ställe som är så här bevarat. Fastän det här ändå är ett liksom, ganska välkänt urbex-ställe liksom. Men att jag tror att det är den japanska kulturen lite, att man själv inte. Ovanligt för urbex. Verkligen, skitovanligt. Alltså det här är fan inte ofta man hittar något sånt här. Nej. Här uppe verkar det som att man kommer upp på taket av det här lägenhetshuset. Ja, det finns en stege upp här. Jävlar vilka flashbacks jag får. Till Tjernobyl. Till Tjernobyl, ja. Okej. Vad låter? Kameran! Ge mig den! Jävlar! Shit, vilken utsikt man har härifrån. Det är hela... Shit, jag har inte sett riktigt ön ordentligt. Man får ju perspektiv på vart vi är någonstans. Jävlar! Allt det här är ju bara övrigt. Ja, det är fan sjukt alltså.